Hej och välkomna allihopa till Dunderspelar, och jag vet, vissa av er kanske är superförvånade och förvirrade nu. Varför släpper du en till fläskig lootbox-unboxar-video med Year of the Dog? Du gjorde ju en tidigare. Och svaret är ja, jag gjorde en tidigare. Men ni som har följt kanalen noggrant och kollat på väldigt många videos vet att jag la upp ett förslag till er och sa: jag är ganska nöjd med det jag har lyckats fått i mina lootboxes, ska jag göra så att jag låter bli och öppna fler lådor och sen så gör jag en till video sen. Och så fick det bli, och nu har jag 40 stycken lootboxes här. Och jag måste erkänna att det har varit tufft att sitta och hålla på dem. Jag har velat öppna dem, men nu ska jag äntligen få göra det. Och de skins som jag saknar är väl... Det skulle vara grymt att få Reinhardts Wu Jing från förra året. Den har jag faktiskt inte. Jag har inte fått Mercy's som heter... Tjuck. Den har jag inte fått, men jag älskar det där Winged Victory, så jag kommer nog inte byta den oavsett. Men sen så har jag inte heller fått, nu är jag totalt hjärnsläpp, Farah där. Farahs King Long, som faktiskt, jag tycker det är ett rätt coolt skin. Så det här skulle jag också jättegärna vilja ha. Och sen så har jag McCree, ett highlight intro och sådär. Så att det finns ju mer grejer, men... Ja, 40 lådor. Jag tycker vi öppnar dem och så ser vi vad vi får. För 40 är ganska mycket, så det är lika bra att vi sätter igång här. Och som sagt, det här är lådor som jag bara har grindat ihop genom att spela det spelet oförskämt mycket. Ja. Ja, vi fortsätter. Vi fortsätter. Och det gör ju, alltså, det gör ju inte så mycket om jag får dupes. För att, ja, vad har jag nu? 7840. Vi fortsätter öppna. Så att jag vill ju också spara in lite pengar till nästa event då, som är, kommer vara, ja men, vad ska vi säga, Uprising-eventet, eller det är Uprising, jag vet inte om det kommer heta Uprising, men det kommer ju vara ett lore-baserat event, och jag tycker förra året så var det superbra skins där, så jag vill gärna fylla på med lite cash till det eventet. När hade jag sen tidigare? Ja, men vi, alla pengar är som sagt bra pengar, så att... Hur mycket är det? 50 spänn. Tack så mycket. Oh, Legendary! Kom till pappsen! Hoho! Se där! Varmt välkommen, King Long. Aj, hur många är vi inne? Är vi 34? Alltså, det här gick ju jättefort ju! Okej, då ska vi se. Om jag får Mercy's också, då har jag fått alla nya skins. Frågan är, om jag får Reinhardt, då tror jag att jag har alla Legendaries överhuvudtaget. Vi kan göra det i slutet om jag kommer ihåg, att vi går igenom och kollar om jag har fått alla skins, alltså hur jag ligger till, om har jag cleanat upp alla skins. Legendary igen! Ohoho, nu kör vi! Oj, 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 equip, Bujing. Jag är nöjd, jag är väldigt, väldigt nöjd. För att, jag tror jag sa det när jag gjorde Winter Wonderland-lådgrejen, eller i slutet på det eventet, att Winter Wonderland, jag har alla skins i Winter Wonderland, epic, Legendaries, nya, gamla, allting har jag. En emote? Mm. Den var nice. Ja, vi tar den där. Okej, okay, vi fortsätter. Så att det här kan bli mitt andra event som jag cleanar ut helt. Dupes, som sagt. Har ingenting emot dupes. Och det är också roligt nu när man öppnar lådorna, för att det finns ju så himla mycket nya skins i... Blizzard World-updaten som jag inte har, som jag tycker är snygga. Så att man skulle kunna dra en vinstlott och få, ja men inte vet jag, Blackhand Doomfist-grejen kanske. Jag vet inte. Så det finns ju fler Legendary som jag faktiskt vill ha. Den hade jag inte. Ja men den är ju skoj. Jag hade verkligen inte många emotes med Junkrat. Ja, men den blir equipad omedelbart. Emote. Ja, den blir också... Där är det ju, jag spelar ju aldrig Symmetra. Jag bryr mig inte om henne heller. Så att, där kan jag ändå förstå att jag inte har så mycket emotes. Ja, dupes. Dupes across the board. Dubbel epic. Jag har fått några sådana nu. 150, vad får vi på Torbjörn här? Inte, i princip inga equipade där heller, så vi fixar clicking heels.
Nu kör vi. Ja, lite Moira-grejer. Vems är det där ens? Spray. Ja, den All Heroes var det där. En allmän spray helt enkelt. Mm. Den där har vi fått två gånger bara i den här videon tror jag. Victory posen. Jag tror vi har dragit in typ 1000 spänn i weather credits currency eller vad det nu heter. Vi fortsätter. Det gäller ju att vara tät när nästa event kommer. Jag brukar alltid köpa minst ett legendary skin så att det kommer jag väl göra nästa gång också. Så det är bra att ha en buffert här. Ja, dupes. Välkommen till dupeköping. Ja, vi fortsätter. Epic! Ja! Highlight intro! Den är ju så fet! Så där. Alltså jag typ fått allt jag vill ha haft i det här eventet. Så jag ska inte gnälla på något sätt. Fjorton lådor kvar. Nu är vi upp 9000 credits. Eller vad man kallar. Jag kommer aldrig ihåg. Jag orkar inte ens lära mig. Currency, credits, gold. Jag kallar det för gold numera. Mm. Dupes. Det är så mycket dupes. Legendary epic. Omfg. Aldrig i livet. Ja. Vi fortsätter. Nu har vi 9 lådor kvar och 3 legendaries på 40 lådor. Bättre. Oh, där kommer det. Jag tänkte säga bättre så vill vi ha. Den här hade jag faktiskt inte. Jag kommer inte equippa den där, men för jag älskar Eco Point and Tactic. Jag tycker det är ett grymt skin. Men jag vill på något sätt vill man ju ändå få klart alla skins i och med att jag kände att jag låg bra till för att lyckas med det. Så att på så sätt, ja men kul då. Ja, mycket dupes. Epic! Fick inte vi den här nyss? Herregud! Fick ju den precis alldeles nyss. Ja. Jag gillar den där sprayen lite grann faktiskt. Ja, sak samma. Vi fortsätter. Vi har ett jobb att göra. Vi måste öppna lådor. Ingen vila. Mm, nu har vi 4 kvar. 9 och 6 är vi uppe i. Det är liksom... moving on up. 3 lådor kvar. Nej, dupes. Näst sista va? Legendary, där kommer den! Ja! Åh, som sagt, jag gillar mitt Mercy skin så jag kommer inte byta. Men, jag har fått precis allt som jag ville ha. Allt jag ville ha. Och till Legendary, det är samma avslutar. Och det är av någon anledning mig i brandmanskläder, eller brandsoldatskläder. Ja, och vi sitter här och kollar. 9 och 7 har vi på fickan. Mark all as seen tar vi. Vi går bara in på någon random... vänta, vad... har jag Diva skinnet till exempel? Kan man gå in och kolla. Ja, det har jag. Så jag börjar tro att jag typ har alla skins. Har jag det? Jag tror nästan det. Ja. Sak samma. Vi går in här på Reinhardt för ditt snyggt skin. 9 och 7. Jag är nöjd. Jag vill ju ha mycket guld. Mycket hög valuta vill jag ju ha liksom till nästa event. Så det har jag fått. Jag fick Reinhardt, jag fick Mercy, jag fick Pharah, jag fick McCree-introt också. Så ja, det var en fet öppning tycker jag. Och sedan tidigare så har jag ju, som jag var inne på, alla nya skins också. Så att ja, väldigt, väldigt nöjd. Så kommentera om ni vill att jag ska göra så här i framtida events också. Att jag gör min första lootbox-unboxa-video i början av eventet när jag köper lite lådor och sådär.
Och sen skulle jag faktiskt kunna göra så att jag låter bli att öppna lådor till absolut typ sista dagarna och sen gör en sån här fläskig video igen. Det skulle kunna vara ett upplägg som vi kör om ni tycker om det. Jag tyckte det var lite kul. Det var ganska svårt faktiskt att hålla sig från att öppna dem, men det kändes värt ändå nu när jag sitter här idag. Så tumme upp videon om ni gillar den, så syns vi snart igen i en annan video. Toodles!